I denna genomgången ska vi göra uppgiften i vilka punkter skär linjerna x och y-axeln. Och då har vi i A-uppgiften, då har vi y är lika med x plus 3. Och där alla linjer skär, jag ska ta upp den för det är lättare att visa. Där alla linjerna skär y-axeln, det är ju det som är m-värdet på linjerna. Och m-värdet hittar vi ju alltid, det som inte har med x att göra när det står på y lika med kx plus m. Så vart den skär y-axeln, det hittar vi ju här, det vill säga där den skär y-axeln, där är ju x 0 och y är en 3. Och när vi ska hitta vart den skär x-axeln här, ja, alla punkter på x-axeln, där är ju y 0, det vill säga då byter vi ut y mot en nolla. Och då får vi 0 är lika med x plus 3. Och den här ekvationen löser vi med hjälp av balansmetoden. Motsatt räknelse till addition och subtraktion. Så då tar vi minus 3 på båda sidorna. Det vill säga minus 3 är lika med x. Eller jag brukar alltid skriva variabeln först. Så x är lika med minus 3. Och den punkten heter ju då minus 3. Och y är ju nolla eftersom den skär på x-axeln. I B-uppgiften. Då så har vi y lika med 2x minus 4. M-värdet hittar vi direkt snabbt. Det är ju minus 4. Har du glömt det här med k och m-värde, gå då in på dallasmatte.se och kolla genomgång på detta. Så m-värdet är ju där x är 0. Alltid alla punkter på y-axeln. Här som skär y-axeln, där är ju x 0. Så det är 0 och minus 4 är ju m-värdet. Och sen så ska vi räkna ut vart den skär x-axeln. Och där är ju y 0, det vill säga y är en nolla. Så då byter vi ut y mot en nolla. Och då får vi 2x minus 4. Så löser vi den här med hjälp av balansmetoden igen. Så då får vi 4 är lika med 2x. Motsatt räknesätt till multiplikation, det står ju 2 gånger x där. Addition, det vill säga jag dividerar med en 2 på båda sidor om likhetstecknet. Och då får jag att 2 är lika med x eller x är lika med 2. Och då hittar jag punkten 2,0 eftersom det är vart den skär x-axeln. Det vill säga den skär. Här skulle vi märka ut den i så fall. Och på y-axeln 0 minus 4 hade blivit där. I A-uppgiften, då hade vi ju haft 0,3 först. Då ritar jag det med gul punkt. 0,3, det är ju där som den skär på x-axeln. Nej, förlåt. Den skär ju på y-axeln på 0 på x och 3 på y. Och minus 3, 0 är vart den skär x-axeln. Och den punkten hade varit där. I C-uppgiften så har vi linjen y är lika med 3x minus 9, m-värdet 0 på x och minus 9 på y-axeln. Så 0 minus 9, det hade ju blivit här nere. Och för att räkna ut vart den skär x-axeln, där är ju y 0. Byter vi ut y mot en nolla, så då får vi 0 är lika med 3x minus 9. Så löser vi den här ekvationen nu. Så då får vi att 9 är lika med 3x. Och dividera med en 3 på båda sidor för att få x fritt. Och då får vi att 3 är lika med x eller x är lika med en 3. Och det är ju då punkten 3, 0 eftersom det är där den skär x-axeln. Och det skulle vi haft där i så fall. Nu kan du ta din linjal om du hade velat. Och så kunde du ha ritat exempelvis den här linjen. Mellan den punkten till den så drar du en linje så här. Du har ju fin linjal som du kan dra den där linjen. Mellan de blåa punkterna, den hade blivit här ungefär. Och mellan gula kan man också dra med sin linjal på det sättet. Och då har vi visat linjen som heter y lika med x plus 3. Det är alltså denna linjen. Y är lika med 2x minus 4, den ser ut så här. Och slutligen y är lika med 3x minus 9, den ser ut på detta sättet.